Inom svensk hälso- och sjukvård idag så kan det ibland uppstå problem när olika styrningsideal kolliderar. Alla aktörer inom vården i Sverige vill naturligtvis att vi ska kunna erbjuda vård av hög kvalitet. Men trots det så kan det finnas olika aspekter och synsätt på vad hög kvalitet är vården är för någonting och hur vi når den. Under mitt seminarium i Almedalen kommer vi att diskutera hur olika styrningsideal kan leva i symbios genom att stärka och mötas. Det är viktigt för att svensk sjukvård ska kunna hantera begränsade resurser på ett rimligt sätt, samtidigt som vårdpersonalens viktiga kunskaper och erfarenheter tas tillvara på bästa möjliga sätt.